Moensa. Moensa, jätteläge, Finell, och vilken räddning av Karlsson. Är det där i matchens möjlighet i den 50-40? Åh, den där bollen är inte alls bra, och nu är det Andrew Stadler som är ensam med målvakten Karlsson. Och Stadler skjuter och Karlsson klarar. Vilken möjlighet för Amerikvin. Och Bovin går på mål och spelar Falkeborn. Falkeborn, han spelar! Och vilken räddning utav Karlsson! Som inte får se den där bollen går i mål istället utanför. Ja, nu är man ändå uppe med fler spelare här. Den bollen går in mot Namani som nickar. Och en ny bra räddning av Mathias Karlsson. Där. Inte alls varit lyckosam den här halvleken. Hamidovic får bollen serverad till sig. Skjuter i mål! Trodde jag. Ja, det är så nära. Och då är det Amir Alamari som ställs mot Karlsson. Alamari skjuter. Men vilken räddning av GAIS målvakten Mathias. Den här varianten, Krasnici. Ah, dra på direkt och vilken räddning. Ja, ah, vilken räddning ifrån. Berg. Och så släpper han, och det är Johan Blomberg som skjuter. Johan Blomberg med en jättefin. Hortmark med den där bollen in. Ekrot för över den på andra sidan. Och det är ju en jätteräddning ifrån Mathias Karlsson. Som får ut. Sydafrikanen går på mål här. Swakali, han är fri. Och det är en räddning ifrån Karlsson. Och där vill ju Bantum Swakali. Fri södra. Ja, den är inte dum den där bollen. Kosic är där. Karlsson är där och läser spelet fint. Väldigt bra målvaktsspel. Sejdan på djupet, bollen är i mitten istället. Över Karlsson. Här är skott istället. Åh, oh, det är en ny räddning i det läget. En ny bra räddning av Mathias Karlsson på skottet. Och det... Bollen kommer in från George och den är bra! Och vilken räddning av Mathias Karlsson. Och här kommer Denny Avdic. Han skjuter inte, han spelar. Och tre rödklädda finns där inne. Och den bollen går inte in. Ekin Bulut. Med en jätte... Ja, Norrby med en 3-0-ledning. Här kan det bli farligt och bollen är frida framför mål. Tas undan i sista momangen. Bra släppt utav Edqvist. Som finns med här också, men det är Daniel Ljung. Och nu är det Mustafa Zeidan. Och Mathias Karlsson fångar den där. Nu då, här kommer Erik Omon. Det är friläge för att avgöra matchen. Men det gör han inte. Men han får en chans till och rullar nästan bollen i mål. Istället Lombana nu. Eriksson och Andersson förlänger upp här för Pontus Engblom i friläge. Men rakt i planeten där väl på Karlsson som... Jobbigt här nu för GAIS att inte ha Oso med till nästa match mot Isödra. Här kommer frispark och den räddas av Karlsson. Alltid svårt som mål. Ljunggren, Savolainen, Salo är med där uppe. Och där kommer ett skott och det går utanför. Via målvakten tippas det. Uddenäs. Har med sig Besirovic. Uddenäs sticker den till Besirovic. Och en viktig, viktig räddning ifrån Mathias Karlsson. In. Tacklingssidan, men bollen går ändå till Astvall. Mortensen där inne och Lombana med matchens bästa skott så här långt. Men det är mot eget mål, men Karlsson. Silverholt, ny boll in, hela vägen bort. Astvall! Och Karlsson med en kanonräddning. Vi vet att det... På 24 matcher för hans del. Mera Västerås nu. Och ett skott som går i stolpen. Ja, touchar Gaisare sist. Ja, här är Falkenberg på jakt efter kvittering. Ja, det är en skarv som är farlig och det är ribban som är på. Och Lombana täcker undan till sist. Falkenberg får bollen lite till Schenks där. Karlsson, lurigt skott, returen rätt ut. Mycket nära. Man med sig Lindell. Som inte riktigt får höjd på den där lyftningen mot bortre. Ändå. Yes. I räddning Karlsson, ny hörna Degerfors.
strax bakom Stern och där, och det var väl... Här är det läge för 1-0 i matchen. Ljung! Nej, det var snubblan till där på vägen fram. Ja, det var lite det som avgjorde det, va? Det såg ut som att... Ur allsvenskan. Ljung vinklar ut. Nu har Gisreda fyllt på i mitten. Jätteläge. Här måste målet komma, men det gör inte det. Karlsson räddade. Här då. Och kan ha det kan. Han kan lägga in den i straffområdet. Kan också gå på skott. Bra spelat. Riktigt bra spelat. Och så fin räddning av Mathias Karlsson när Christiansen är framme. Och det är riktigt nära 1-1 för Malmö. Långt inkast från Knutsen. På Johan Andersson och Karlsson får sträcka ut ordentligt för undan bollen. Ja, det där var inte riktigt mer än att det skulle hända. Kände Karlsson. Tillfälle med två riktigt fina räddningar. Kan han stå i vägen nu när Toivonen drar iväg frisparken? Ja, det är nära. Han är på den där Karlsson till en hörna. Stans bästa målchans i matchen. När Boman prickar överliggaren. Och här nästa chans. Och då sträcker han ut Karlsson och får tag på den bollen. Och det där får vi fram. Här är Boman. Boman lägger upp för den chansen för Allansson. Rappt skott ner mot stolproten. Allansson lyfter ut den bollen mot Bengtsson. Och här är den nära igen. Men vilken räddning ifrån Karlsson. Oj, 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 vilken räddning. Det är en... Inåtskruvad. Och så Mattias Åkansson. Till Mattias Karlsson. De dröjer sig kvar där uppe. Bliverstam bland annat. Och bollen kommer in. Och där är Liverstam, men så kommer Karlsson ut. Berg. Ja, det är bra. Men det går lite för långt, men det kommer en ny lyftning in. Och där kommer Mattias Karlsson ut. Och tar den bollen. Här kommer han ut istället och fångar den bollen, Mattias Karlsson. Se. Ser efter vad han har i straffområdet och Karlsson plockar ner den. Ja, där fanns. Sibi. Det är tajt där. Vi ser att Noring är upp. Karlsson kommer ut och plockar ner den. Tog med frisparken då mot den bortre ytan. Karlsson kommer ut och är stark i luftspelet. Och så är det sen lite trångt för Ackerman. Browning. Där bollen är bättre men plockas ner av Mattias Karlsson som får frispark. Det är en bra spelare, underbar. Olsen kan anfalla direkt. Lombana. Går fram till Ladan. Nu från Karlsson. Fin mottagning där av Mervan Selig. Sätter fram den.